Hej allesammans och välkomna tillbaka till månadens favoriter. Jag har hoppat det här lite emellanåt när jag inte tycker att jag har tillräckligt mycket att prata om. Men boy, jag har mycket att prata om. Alltså jag älskar att göra månadens favoriter och det vet jag att ni tycker om att titta på med. Så jag tänker att vi hoppar in i det idag. Jag hoppas inte jag pratat om något av de här tidigare i en favoritvideo. Jag tror inte det, förutom det första jag ska prata om. Men den har rätt att vara här igen. För det här är nämligen Clinique's Moisture Surge. Och Clinique's Moisture Surge är en av mina mest använda dagkrämer helt enkelt, alltså moisturizers någonsin. Jag har gått igenom många såna här, många såna här. Och nu har de ändrat den här för kanske ett år sedan till 72 timmars auto replenishing hydrator. Och den är om möjligt ännu bättre. Den här är så bra. Det är en geléig moisturizer. Det är alltså inte en kräm. Och den går in i huden jättefort, ligger jättefint under smink, allt annat. Älskar denna, hade typ glömt bort hur mycket jag hade älskat den. Så jag använder den här typ varje dag på senaste. Den är så fenomenalt bra gjord. Bästa hero-produkten någonsin från Clinique. Och jag vill bara säga det innan jag fortsätter att om ni har några månadsfavoriter, glöm inte bort att skriva dem här nere. Jag vill alltid veta era åsikter. Har ni testat någonting extra roligt? Är det någonting ni inte kunnat släppa under månaden? Berätta gärna för mig så jag får hålla en dialog med er i kommentarsfältet. En sak som jag har gjort en egen video på, som jag därför tänker bara nämna lite snabbt, är gud vad det kliar i näsa. Det är Linda Hallberg Cosmetics Spectral Palette. Alltså de smällde den här paletten genom fönstret, genom väggen, genom kyrkan. Wow vad fin förpackningen, färgerna, formulan. Allting är perfekt. Wow Linda Hallberg. Jag älskar den här verkligen. Jag tycker att det här är en jättebra. Gud vad det kliar i min näsa, jag undrar vad det är. Det här är verkligen en perfekt vårpalett för de flesta. Även om man inte gillar att använda jättemycket färg så är det här en perfekt palett att använda bara för att ge lite så här pop of color. Och den här färgen som heter Illusion. Alltså jag, nu tog jag alltså. Och nu kolla det här. Alltså den är så fin. Jag vet liksom inte ens. Alltså jag kan inte ens beskriva med ord hur fin den här skuggan är. Det är sjukt, gud den skulle jag nästan haft på det här idag. Ja, lätt att vara efterklok. Älskar i alla fall den här fruktansvärt fin palett. Och jag har gjort en egen video dedikerad till den här paletten. Som jag länkar här uppe någonstans. Så kan ni kika på den. Men alltså wow, vad bra den är. Amazing. Vi ska se här hur jag ska, jag gör allt det här, jag har aldrig tillräckligt med plats. En till hudvårdsprodukt som jag har älskat är Reserols Overnight Moisture Mask. Och det här är en mask som gör till för att, förutom att plumpa ut huden så att man inte så, men gud vad det kliar i min näsa, vad är det? Förutom då att plumpa ut huden så att det inte ger några synliga rynkor eller synliga tecken, så behåller den fukt på ett helt amazing sätt. Lägger man ett bra serum under eller en bra sheetmask som har gett mycket fukt och avslutar med den här, så kommer all den fukten stanna i huden. För att den här verkligen lägger sig som en, vad ska man säga, en hinna låter så himla negativt, men den lägger sig verkligen som en hinna för att allting ska vara in i huden. Och den är så himla bra och den matchar mina naglar. Wow! Så himla bra mask verkligen. Den är inte jättebillig, men vilken kvalitet. Den har också en jävligt sexy pump. Den går väldigt lätt att kontrollera. Det går liksom att sluta efter nästan ingenting. Och den är så bra. Den är krämig, den är fin. Den luktar typ ingenting. Jag måste alltid dubbelkolla lukterna, vet ni. Luktar typ ingenting, älskar denna så himla bra. Jag har faktiskt köpt den och lagt i mitt kit nu. Så att jag kan preppa mina brudars ansikte med den här. För att den är så jävla bra. En parfym som jag luktar idag och de på senaste varje dag är Moringan ifrån Body Shop. Vi tar lite till, för varför inte. Den luktar så jävla gott. Jag vet inte riktigt om ni har varit på en bodyshop en gång, det har antagligen de flesta av er varit. Men Moringa är en av deras bästsäljande dofter. Och oh my god, alltså den här luktar så gott. Den luktar blommor, för Moringa är en blomma. Och den luktar mycket.
Och den luktar lite sött fast mest blommigt. Och den är bara helt fantastisk. Både köpt parfymer, jag kommer inte ihåg riktigt vad de tar för de här nu. Men det är 30 ml, de är inte jättestora, de är inte jättesexiga. Men wow, vad gott de luktar. Jag tror inte man ser det nu, jag vet inte hur stökigt det är i bakgrunden. Jag tror inte man ser det. Men här bak någonstans så har jag min parfymkollektion. Och jag brukar ha, använda den här, eller vanilj, eller jordgubb, eller mango tror jag det är. Det är en orange, det borde vara mango. Och det här är min favorit, ni ser ju. Den här öppnade jag i januari och jag är redan halvvägs igenom för att jag älskar denna. Den luktar så gott. Och moringa är bara så bra, älskar den doften. Många säger att det är en liten tantdoft och då är jag väl i så fall en liten tant. Någonting som jag vill... Åh nej, snälla gå inte sönder. Snälla gå inte sönder. Nej, det gick inte sönder. Dramatiskt. Åh gud, min puls. Åh, okej. Step back. Någonting som jag tänker prata om i förbifarten, för det har också fått en hel dedikerad video, är... Nej men gud. Oh my god. Det gick bra med den också. Fatta, Indie Beauty klarade 2 dropptest på en och samma gång. Bronsen, rouget, highlighten. Jag har alla på mig idag. Jag har både bronsen, highlighten och rouget. Amazing. Alltså, säga vad man vill om Indie Beauty och Therese Lindgren och så. I love that girl. Men säga vad man vill om det. Man behöver inte älska allting. Men alltså, det här är helt sjukt. Den här highlighten, jag måste köpa en andra också. Jag äger bara dessa. Jag äger en färg av varje liksom. Och jag har inte testat de andra färgerna. Men eftersom alla dessa tre är så bra, så antar jag får inte upp de här utan att chippa mitt nagellack. Det är det enda negativa med de här jävlarna. De går inte få upp. Jag tänkte swatcha, men skitsamma. Det här är verkligen hög kvalitet. Verkligen, verkligen, verkligen rekommenderar alla dessa tre produkter. De hade fler produkter som jag tyckte väldigt mycket bra om, men de här har jag använt igen och igen och igen och igen och igen och igen och igen. Och sen lite till. I love them, they are so good. Oh, so good. Gud vad dramatiskt det där blev. Jag använder den här i en video, min life update video. Det här är IQ Brow och jag tänkte att jag skulle nämna den. För att ni var så många som frågade i den videon alltså. Oh my god, jag nämnde det till och med i videon, jag länkade den till och med. Men folk bara, vad är det? Det här är alltså en enkomponentspenna. Den ser ut så här, man skruvar i botten. Upp kommer färg, du målar på ögonbrynen, låter det sitta i några minuter och sen tvättar du bort det. Och så har du färgade bryn. Så istället för att behöva, du vet, mixa ihop komponenter och bla bla bla, så färgar det här brynen typ åt dig. Så bra. Jag behöver göra det lite mer ofta tycker jag. Förut brukade jag färga ögonbrynen en och en halv gång i månaden. Alltså kanske var tredje vecka. Nu kanske jag behöver göra det 2 gånger, alltså i månaden, förstår ni? Så att men det gör inte mig någonting för det är så mycket enklare. Jag gör bara så här när jag ska sminka mig. Oj, nu drog jag upp lite färg. När jag ska sminka mig och ser att mina bryn inte riktigt är i form. Jag ska fixa mina bryn alldeles strax faktiskt. Då bara kör jag den här innan jag ska börja sminka mig och tar bara bort med micellärvatten. Och det funkar så himla bra. Det här är verkligen en väldigt, väldigt bra uppfinning. Jag har aldrig sett en ögonbrynsprodukt eller en ögonbrynsfärgningsprodukt som är så här enkel. Vi fick den här, när jag fick den här när vi var på Daisy Expo i januari. Och jag har inte färgat mina bryn, jag har inte rört mina Rectoil grejer sedan dess, utan den är så himla bra. Och än så länge har den ju hållit jättelänge. Så att den är lite dyr, men det märks inte att den börjar ta slut anytime soon. Så jag tror att det är lunch. En sak som jag nyligen testat i en testa nytt smink och efter det, ja, det här är första dagen som jag använder någonting annat. Det här är Catrice HD Liquid Coverage Foundation i färgen Light Beige. My god. Alltså, så bra. Alltså jag kan inte förklara vad bra. Det är en matt foundation men den sitter så fint på huden. Det är typ min perfekta färg. Den är så lätt att använda. Den är jättetunn och känns knappt på huden. Älskar denna så mycket. Och som sagt, vill jag höra mina åsikter mer så kan ni titta på den videon. Det är min senaste testa nytt smink. So good. So good. Sista hudvårdsprodukten är en mask igen och det här är Peter Thomas Roth, deras Hungarian Thermal Water. Och den här är så konstig. Som ni ser då så är den är hård, alltså man får skrapa ur produkt. Och sen så fort den kommer i kontakt med huden så blir det nästan lite som en olja eller någonting liknande. Den i alla fall ändrar konsistens när den värms upp.
Lägger den på huden, låter den sitta lite grann. Sedan tar man vatten och masserar då. Och då blir det här som en, ja precis vad det står, Atomic Heat Mask. Det bränner på bästa möjliga sätt alltså. Tänker, nej jag vet inte. Det bränner i ansiktet, alltså värme, inte det svider utan det blir varmt bara zing. Och sen sköljer man av det och man är återfuktad, man är plumpad. Alltså jag vet inte, det är någon jävla magi den här. Jag har använt den kanske 6 gånger. Och ni ser att jag är, det syns ju knappt att jag använt den här. För att de här är så jävla stora, de är dyra. Men wow, alltså det här är en så bra mask. I'm gonna use that again and again and again and again and again. It's very very nice. Jag har 3 stycken saker kvar, förlåt om den här videon blir lång. Och jag har mycket såna här ansiktsprodukter, du vet, bronzer, rouge, highlight och så. För att jag har varit inne i ett riktigt riktigt groove med det. Det första är någonting som jag inte trodde att jag skulle, det är inte många gånger jag visar en Morphe produkt i mina månadsfavoriter. Men alltså, Morphe's Glamour Bronze Face och Body Bronzer i färgen Icon. Och så tänker ni, den där ser ju verkligen lik ut någon. Vad är det? Jag har gjort en egen video om den här. Jag ska bara vända mig hit bort lite. När jag testade den här och deras nya Glamour Bronze Palette. Men alltså, ser ni någon liten likhet med Marc Jacobs? Kanske. Det finns ju en till Marc Jacobs palett, eller bronzer, jag har den här bak någonstans, det är ju min favorit. Men alltså det här är så jävla bra. Det ser inte ut som att jag har använt den här så mycket, men det har jag. Den här är så jävla fin. Wow, wow, wow. Lätt att använda, väldigt, väldigt smulig tänkte jag säga, väldigt, väldigt mjuk, så den bländar väldigt fint. Det har en jättefin färg, jag gillar förpackningen jättemycket. Det är en stor spegel, det finns inget negativt med det här. Jag tycker att den här är så himla bra. Så vill jag ha en bra, härlig, ny, stor bronzer, så tycker jag verkligen ska kika på den här. Och det finns ju fler färger om man tycker att det här är så. Men det här är den som är mest lik Marc Jacobs bronserna, om man då vill ha en lik mot dem. It's amazing. Stackar precis nageln den här nu. Den jävla idiot. Sedan har jag 2 de här program vi pratar om i klump, och det här är nämligen Kix Beautys rouge och highlighter palett. Gud vad det här var osmidigt hörni. Det här är alltså deras glow kit och deras blush kit. Och my god, de här är, jag vill inte säga marknadens bästa. Jo, det vill jag. Det här är marknadens bästa budget highlighter och, nej, jo, highlighter och rouge kit alltså. Highlighterna är så himla blinding. Alltså så blinding. Rougen är pigmenterade, lätta att blända och bygger upp superfint. Bara bra grejer. Jag hoppas verkligen att Kix kommer ut med fler färger, för att dessa är helt sjukt magiska. Wow, wow, wow. Nu är klockan mitt i natten för mig när jag spelar in det här, så jag ska nu springa och sova. Tack så mycket för att ni tittade på den här månadens favoriter. Glöm inte bort att kommentera eran favorit från den här månaden här nere. Tack så mycket för att ni tittat på min kanal. Prenumerera när du går härifrån, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!